Good day. Welcome to this vlog or travel log, if you want. At the moment, I'm sitting and driving towards Umeå, and I will also be driving down to Örnsköldsvik, and there I will be fetching a friend of mine to take with me back to Umeå. And then back home to my place, who will be staying the night, and then we will take the last stretch up to Skellefteå. Hej och välkomna till denna vlogg. Andreas Viasson heter jag, om ni inte har följt mina tidigare vloggar. Just nu så sitter jag och kör emot Umeå. Jag ska göra, som jag planerade, en stopp på Ikea, och sen ska jag förbi Umeå sjukhus och göra en sak där. Varefter jag ska ta och köra ner till Örnsköldsvik. Jag ska hämta en kompis, om man så säger, och vi ska sen då köra tillbaka till Umeå, äta där och så då tillbaka hem till mig. Denna person stannar då över natt, och sen då kör vi till Skellefteå, och där den här personen ska stanna kvar hos sina föräldrar över jul och nyår. Jag ska förbi Ikea, som sagt. Vad jag ska köpa där, det säger jag inte, för det är hemligt. Idag är det ju rena rama pissvädret, om man så säger. Det har inte börjat snöa ännu, men det är gråtrist och daskigt som vanligt. Och det förväntas att det ska komma rätt mycket snö, om inte regn också. Det hoppas jag verkligen inte att det blir, för underkylt regn är ett helvete. Jaha, och då var det renar ute på vägkanten. I have just passed a place where there was full of reindeer, and it's a pity that I didn't have the camera turned the other way, but I will turn it the other way at the moment. And here you see reindeers. Santa has apparently lost a few of them. Open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells. This guy seems to have a bit of trouble keeping his balance. Now the ground is white, so go it while you're young. Well, that was an unexpected surprise for everybody. Well, ja, det var ju en oväntad överraskning, eller inte. Det här stället är nämligen känt för att ha sådär. Men att det skulle ske just nu idag, det var bra, för att då får folk verkligen se
vilken skillnad livet kan ge på såna här ställen. Jag vänder på kameran igen. Oh, that was fun, or not. Not especially fun for those that are driving fast anyway. Because accidents do happen when you have reindeer on the road, and it kind of wrecks the car pretty well. And so, therefore, one warns the other people that are also coming towards you so that they don't run into the reindeer. It is not often one sees completely snow white reindeer, as in this case. These guys are probably from a Lapish family somewhere very far up north, and they've moved them down a little bit south for better grazing. Nedtagna från lappmarken, de här renarna. Det är inte så ofta man ser vita renar, helvita renar i de här trakterna, men nu hade vi ju turen att se det. Som jag sa, tomten måste ju ha ställt ut dem på lite extra bete. To take that in English, I think Santa must have, I think I repeated myself here, but never mind. Taking the reindeer and put them out to grazing along this road stretch. Then people that are not familiar with Sweden often ask, why do the reindeers come onto the road? And that also applies to other countries where when is driving, one sees a lot of reindeer on the road. The thing is to prevent iciness on the roads. The transport society, or whatever you want to call them, they spread salt on the road there's a special type of salt. A sea salt kind of salt that is highly absorbent and melts the ice on the road. And this, the reindeers go and they lick the road surface and the snow on the side of the road so that they can get saltiness that way. Another problem is that they have buck and deer that have a tendency to be on the roads as well, and that is because the deer here in the northern part of Sweden have a hard time getting the food that they need, and then the wild reserve society, or whatever they call them, they put out extra feeding bales for them so that they can get extra food a little easier. Now the thing is that they have a tendency not to put those out far enough so that the buck and the deer have to maneuver across the roads and so on. Ja, som jag sa just att vad heter det? Vi här uppe i norra delen av Sverige har ju väldigt mycket viltolyckor under vinterhalvåret. Och det är för att de har stödutfodring utav rådjur och sådär. Men det här stödutfodringen har de ju upptäckt att de har inte ställt in det långt nog i skogarna för djuren att hitta, så att de drar sig närmare de här allmänna stora vägarna för att
har lättare att ta sig fram. Och det är ju inte direkt lätt för rådjuren att hitta foder här uppe i norra delen av landet. Nu har vi ju inte så värst mycket snö i år ännu. För de som kommer söderifrån, och så, till exempel Danmark och södra Sverige, så då kan det här ju klassas som väldigt mycket snö, men det är ju inte det egentligen. Nu passerar jag ett ställe som heter Ånäset. Det är bara 6 mil kvar till Umeå, det är ungefär 20 minuter körtid. Eftersom det är 110 från oss, en bit bort härifrån. Now I'm about 68 kilometers from Umeå. And in a while there is a 110 stretch all the way to Umeå. So that it's a drive time for about approximately 20 minutes. I will stop here, take a break here, and I'll return when I start nearing Umeå. Right, so I have now finally arrived in Umeå. It's also called Björkanastad, and by some people it's also called the Circular Place City. And why they call it the Circular Place City is because there are so unbelievable amount of circular places or roundabouts everywhere for the traffic that one can easily get lost in them. Nu är jag i alla fall i Umeå och Björkarnas stad, eller Rondell City. I Umeå finns en ofantligt stor mängd rondeller. Och var sen man tittar så är det rondeller, rondeller, rondeller. Just to demonstrate how many roundabouts there are. This is the one that I'm coming into now is the second in along this route. This one goes into the business industrial center outside of the central city town area, and they've tried to decentralize the shopping areas. Here's the animal zoo, secondhand, cheap shops for shoes and things like that, Intersport, beds and appliances, and so on and so on and so forth. They have also H&M and Kapal and Lindex and so on. Ja, i det här området är jag nu kört genom den andra rondellen och nu är jag in på vägen i tredje rondellen. Okej, gäller det att svänga av på rätta stället. För annars så hamnar man i Mo i Rana istället. Och det är inte dit jag ska. Men jag ska in till centrum och så igenom centrum över på södra sidan. Där jag just kört igenom hette Ersboda. Och där hade de allting från H&M till Lindex, Kapal, Rusta, Jysk, Biltema, Skohuset, Julmagasinet med mer. Och just nu är jag på väg ner mot Haga. Och för er som har följt nyheterna så är det härifrån de här trakterna Haga, Hagamannen kom.
Han som var seriell våldtäktsman. This is I've just passed through the third roundabout or circulation place, and I'm heading for the fourth one, and into an area called Haga. And in this area, there was a man that was a serial rapist. He raped a lot of young girls before he got caught. And it is quite illogical that it flipped for him, but then again, it's not illogical that it flips for people. Now that I've passed, I am passing through the fourth roundabout. This is where I started my military service. It's on the right here. I cannot show you. But this, what is now a business center, was the military. You can see that yellow building on the right. It's called what's called Infantry 20 and E20. Och det var här jag gjorde några veckors militärtjänstgöring innan det inte funkade längre. Och jag skulle göra vapenfri tjänstgöring då jag är pacifist. Men då fick jag problem med hjärtat, så det blev ingenting med det. I only served for a couple of weeks. Then I was put on to weapon-free service, but that didn't work out either because I got problems with my heart. I am now, and that why I got problems with my heart is that I have had very extreme problems with dealing with stress, and as a firefighter in the airport service, it entailed too much stress for me, and that didn't help that I was a flight enthusiast or anything like that either, but that's the way it is, I suppose. I am now in central Umeå, and to my left is Max Hamburgers. And this stretch of road is known for its quick shifting traffic lights. They turn green and then nearly immediately red. So the traffic flow is pretty much hopeless. På vänster sida hade vi Max då, Max Hamburgare, och så då den här vägsträckan som jag kör nu är känd för att ha väldigt dåligt synkade trafikljus. De slår över från grönt till rött nästan på en gång, så man hinner kanske 2-3 bilar genom trafikljusen innan det blir rött igen. Och sen står de röd väldigt länge. De prioriterar trafiken som går in i själva centrum. Och det gäller också att stå i rätt fil också, för att stå bara i fel fil här, så då blir man tvungen att köra in till centrala Umeå. Och jag har inga ärenden in till själva mitten av centrala Umeå ännu i alla fall. Vi får se när jag har kommit igenom med trafikljusen här. Och när jag har varit på IKEA. Just give me a few minutes here. I have to concentrate. Uh,
For you guys, men, if you're wondering about females or girls, then Umeå is one of those cities that has a lot of beautiful women, and it is also a university city with one of the biggest universities in this northern part of the country. Umeå also has a hockey team which is called Björklöven, and Björklöven is a competitive team to Timrå IK or Timrå Ice Hockey Club, which I'm a supporter of, and they've had their ups and downs, but yesterday they won their match pretty convincingly, which I would say is lucky for them. Umeå är också känd för hockeylaget Björklöven, och de vann ju sin match igår tror jag det var, rätt så övertygande mot Leksand. De är ju också huvudopponenter till Timrå IK som jag är supporter av i Hockeyallsvenskan alltså. Nu får vi se om vi hittar till IKEA. Det är lite olika gång för annan när jag är på väg hit ut, om jag kör rätt eller fel. Men tydligen så har jag hittat IKEA redan. Nej, jag har varit hit förut, så det är inget nytt. Det bara gäller att svänga rätt. All right, and now we're on our way to IKEA. I've been here before. I was just joking around that I will have difficulties in finding where I was supposed to turn in, but that is no problem at all, as you can well see. Now it's just a question of finding a parking spot that is relatively close to the entrance. I don't want to stand too far away from the main entrance, since the goods that I'm going to be taking with me are pretty big and heavy. I can stand here. This will do just fine. Well, I'll return once I have completed my mission. Yep. Mission part one accomplished. Now, just to keep on demonstrating how many of these circular places that one has to bypass, I'm going through circular place part six. And the thing is that on this part of the road, this is the main Europe highway, and just from Umeå airport to the other side where I'm going to, there are 9 circular places, and they're about 200 meters apart, 200-300 meters apart at most.
which is a little bit annoying, to say the least. Ja, nu är jag klar på IKEA och jag visar bara på att hur många, vad heter det, rondeller det finns. Jag har just kört genom rondell 6 och 7 och mellan Umeå flygplats och dit jag ska nu, Netonnet, så är det 7 stycken till, tror jag det var. Och de är ungefär 200-300 meter isär. Men innan jag går på Netonnet och Biltema här i Umeå, så ska jag gå på Jula och Donken. På Donken ska jag ta med någonting att äta, för jag behöver det nu. I'm going to go to Netonnet, and then after, before that, I'm going to go to Jula, which is a low price tech shop, and then after that, I'm going to go to McDonald's and get something to eat before I go to Netonnet. When I've been on Netonnet, then I'll head off back home again for a while. And tomorrow I will take the next part of the journey to Skellefteå. Imorgon blir det ju Skellefteå stad för en månadshandla. Jag gör inte det här i Umeå, fast jag hade kunnat göra det. Det är för att jag ska ha bekanta som ska också månadshandla, och de jobbar i Skellefteå centrum. Och som sagt, jag har ju den här som jag ska hämta i Örnsköldsvik. Jag kommer inte att ta upp den åkturen här på vad heter det, V-loggen denna gång. Jag tar det nästa gång. Men som sagt, när jag har varit i Örnsköldsvik, så då åker jag hem med den här bekanten, och så då så åker vi då tillsammans till Skellefteå imorgon. Ja, men ha det gott och chili vibe.